Ja, det är ju lite sådär små tråkigt på något vis. När man har fått en sida färdig så har man ju en kvar. Det är lite vad det är. Det är så pass stort jobb så att det är lite segt att komma igång. Man liksom ger allt där för att göra det så jävla fint man kan. Sen så där är man färdig och glad och sen tittar man på andra sidan. Jag har ju en sida till som ser lika jävlig ut som den som vi gjorde vid. Denna här är nästan värvad på där bak. Så att, jag sa att jag skulle inte filma någonting direkt från detta. Men jag tänkte att jag kan göra så här. Så får jag säga att vi gillar att vi kör lite sådär utan massa diskussioner och lite så. Utan, jag bara jobbar och ni kan vara med och följa med stegen och se hur jag gör. Inte för kanske jag gör rätt va? Men jag, ja, ni ser slutresultatet. Sen om jag går rätt väg, jag vet inte fan. Jag går min egen väg ju så att. Så det blir inte en massa snack och sånt. Men om det händer någonting särskilt som inte har hänt på andra sidan, då stannar vi upp och så gör vi en särskild film om det. För det kan hända så om ni renoverar en TV så kanske ni råkar ut för någonting som är likartat. Och då kan det vara roligt att se. Det är därför jag gör de här filmerna. För jag tycker det är skoj. Jag hade själv velat ha det när jag började en gång i tiden. För jag stod rent rådvill och ibland tittar på sånt här och fattar fan ingenting. Och fan ska jag få ihop detta? Men det går. Det går om man bara vill lära sig. Då kör vi igång. Även om man skär ut rostet i hjärtat så är det fel att ha det rakt när man skär ut det, för ja, det kan fungera lite som mallar sen när man tillverkar det nya. En styck fotbalja bak, lite små rost. Hade man bara så gjort besiktningstvåor och anmärkningar så kunde man ju bara byta lite där. Här hade vi gått igenom besiktningen. De hade knackat lite ner med hammar. Men det är inte det vi pysslar med här. Så det är bara till tillverkan som hör sig glad ut. Thank you.
Jo. Lite närmare. Skriver vi här. 2 cm längre. Det är mest som man gör, som man inte gör den exakt man har ritat, för det kan hända att det försvinner lite när man håller på, va? Och då förlorar man det där, det är ju jävla onödigt. Där är vi väldigt nära. Voilà! Då har vi någonting att ge efter när vi kör sikten. 2 cm längre där, målet med rött. Stoppen med grönt, strecken med rött, så har man liksom ja, lite bättre koll tycker jag och personligen. Vinkel där ute så man går efter det när man sätter in sikten. Ja, då var den ena främre golvplåten färdig. Då kan vi börja fälla ut, riva ut den andra och liksom gå vidare. Men det var skönt. Då har vi, det vi saknar nu är bakre golvbalja och vi saknar längst under baksätet. Sen vi har sittresor och vi har främre balk, så att, det går lite fortare här nu. Så.
Ja, då är vi ganska nära, då ska man kunna återuppbygga igen. Jag tänkte att jag skulle visa en grej här. Det är ganska otroligt med den här jävla rostborken. Visst, där är rost. Men den rosten är nästan inte värre. Jag skulle kunna blästra den. Nu tror jag att jag kommer att byta här. För där är rätt mycket gravost. Men så hel är det ju ytterst sällan man ser innersidan till när man fäster framskärmen. Det var lite fräckt. Konstigt nog. Den andra är rent slut, den andra sidan. Så att... Ja, då har jag krypet in här i bilen igen och gör mitt bästa för att kunna filma. Men, så nu är det som på andra sidan, nu ska vi bygga upp inre tröskelådan först. Och här var en jävla tröskel här, så här går jag igen upp i den kanten så och så ner. Jag ska hugga väck spiklisten där också. Får vi ta lite högre där också så vi går rakt fram med den som vi gjorde på förra gången. Det blir ganska bra. Alltså det tar en jävla tid detta också, men det går fortare än förra sidan, för nu kan jag mäta där och lite så. Och ja, det är inte det här chansningen längre. Då ska det kunna se ut så här. Då ska vi se så. Har man lite skit i händerna när man arbetar, och det har man ju regel om man är hantverkare, så är det, gör det bra att märka en pappersbit med det också. Så där är det ganska nära, va? Eller vi är inne, den är lättare. Den ska, plötsligt ska skära så, och sen ska ha 20 cm kör vi. Så vi har lite överskott att skära bort. Så det är en början. Så man har fått kul magen nu när man slutar röka, va? Så att man kan lägga plåten på magen när man börjar klippa. Fast det är 8 år sedan jag slutar röka, så att det gäller kanske 70. Som sagt, ni ser min lilla sax här som jag har gjort en film av innan, som är... Jag är väldigt nöjd med den. De här klipper jag inte så noga här, va? För där ska den renskära sen ju när tröskelådan är pussvetsad, och här kommer att också renskära. Så att... Men annars kan man ju, har man ett streck så kan man klippa lite utanför och sen slipa in det rätt. Om man nu ska ha det till exempel som man får över tigsvetsad eller något sånt. Där ska jag vara rund, där slipar jag in det sista. Men det är inte farligt. Där ska nästa fläck ligga med, så där har jag kollat sig i vinkeln. Så den är bra där. Men trevlig liten sak den. Ska vi se hur han passar?
fingrarna så man inte skär dem av sig. Man ska ha handskar på sig hela tiden egentligen. Det är fantastiskt svårt nu när det är 30 grader varmt. Så någonting. Så drar jag vägen lite ibland. Det var inte liksom inte mycket ur allt det, men så. Det är mer som vi ska kunna få en uppfattning om jobbet liksom. Det kan vara rätt roligt att filma. Jag har ju också märkt att ni är många som tycker det är skoj när vi håller på så här. Och, det är personligt tycker jag är superroligt, för det är det jag gillar när jag tittar på andras YouTube-filmer, det här hands on. Inte bara att man förklarar vad man gör, utan jobbar fel så visar jag gärna det också. Det skiter jag i, för att fel gör vi alla. Även de som är professionella och kan detta på sina fem fingrar, de gör också fel. Det kan jag lova. Så bra. Vi börjar här. Skära efter. Så, nu ska vi börja och skära lite nät. Yeah.
där, så jag är förbi där, va? Då sätter vi i den. Det kan verka lite omständigt att göra så här, va? Men som sagt, man tjänar på det i slutändan, det är jag ganska säker. Kanske när det är trångt man ligger och håller på och inte kommer ut riktigt. För höftar man så är det risk att det blir så jävla stora hål innan man har, vad heter det? Innan man har förskurit. Man måste ju ha tre stycken. Hade jag haft två bra och jag hade skurit där och tagit av den, då hade ju allting trillat ner. Så fortsätter jag skära, men jag är ju där. Kommer jag förbi den, så sätter jag den, så kan jag ta väck den. Allting är ganska löst. Jag kan tänka mig att här sitter ju då kanske någon punktsvets här, för där sitter ju en förstyrning här inne. Men jag ska plocka över, ska vi se. Nu har vi det ju hänga ihop allt uppe liksom. Vi ska ta det. Då tar vi slipa repet till dagen, men det är så lustigt som vi kan. Så här ser man, då har man här löst, men vi har ju då den skuren efter denna plåten här. Det är bara att mata upp den lite, sen svetsar man. Skulle den passa bra där om allting. Och mina beräkningar stämmer det. Där ska vi bocka. Nu ska vi byta sig med det. Så. Så ska man kunna använda det igen nu till att sätta. Så har man den på plats. Det är också så här, när man sitter själv här och svetsar nu, det är inte så jävla lätt att hålla den samtidigt som man punktar. Som jag sätter dem kant till kant, jag lägger inte dem även på mig. Men de som gör det får gärna lov att göra det, det är ingen som stör mig. Jag gör inte. Jag hoppas det inte det stör någon att jag inte. Man sätter en punkt där och där, sen kan man plocka av den och trycka upp den lite, för då har man det ändå liksom på plats. Jag till och med gör så. Det blev ganska bra, det är lite väl mycket där, men det svittrar jag fort igen, så att man kan slipa lite grann där, så man får upp den lite. Men jag tror jag bränner det som det är, det är inga större problem. Så ska jag bara plocka fram den förstyrningen. Ja, var den värd. Jag sitter där så jag kan följa med mig också. Ja, då ska vi se om jag har gjort rätt. Nu har jag ändrat lite grann här med en klick. Jag är inte alltid nöjd med första försöket. Fylla dem med svitspranger, men det gör ju ingenting. Jag satte dem i den istället till den här förstärkningen. Så! Där är det så tätt som jag kan få. Det kommer säkert bli jättebra, lätt att svetsa. Nu har jag lagt svetsprämmer där, va? Men när jag gör det där så kommer jag ut och kan, vad heter det? Tröskeleden kommer gärna fram där, och kommer jag ut och kan behandla svetsen och den plåten från det hållet. Så den bryr vi sig inte om i nu, utan det är ju då, det blir ett senare skede.
Men där kan vi börja svetsa ihop den punkten igen, sen kan vi fortsätta bygga här på sätt. Som sagt, det kan se omständigt ut, men det är väldigt mindre om man har en sån fuk. Eller vad heter det? Sån spakt heter det ju. När man vill bränna ihop det. Eller vill, när man ska bränna ihop det. Så är det lätt att svetsa, för man ligger lite sådär överåt. Där är de väldigt, väldigt bra. Ja, då har vi börjat på andra sidan och så hör jag på den här bottenplattan till PVM. Jag sa ju att jag inte skulle filma direkt om det här, men sen gick jag och funderade lite. Alltså, den här, min YouTube-kanal handlar ju om mitt verkstadsliv. Och, det blir svårt att hinna med att göra en film varje vecka om jag liksom ska hoppa över hela den här bottenplattan. Va? Alltså, för det tar så lång tid. Jag har inga filmer färdiginspelade och sånt, utan jag bygger min kanal helt på, vad ska man säga, ja, det jag känner för liksom. Jag planerar sällan att nu ska jag göra en film om det där och det där, utan jag gör en film om mitt verkstadsliv, och det kan bli lite målarfilmer ibland och lite verkstadsfilmer ibland, va? Så att jag tänker göra så här med den här sidan, så det blir liksom nednördningsfilmer för er som följer mina renoveringar och tycker det är skoj, va? Och tycker ett rent verkstadsarbete också kan vara roligt, eller rent verkstadsjobb nu inom bilplatslageri vi håller på att försöka få ihop den här bottenplattan och gå mot målet utan att dela upp det för mycket. Nu bestämde jag mig för att nu slutar vi här, va? För nu tror jag den är en halvtimme lång den här filmen, så att så fortsätter vi därifrån och så kör vi en halvtimme till som jag klipper ihop, som jag tycker kan kanske vara lite intressant, va? Och jag snackar inte för mycket, jag snackar bara när jag tycker det är någonting som är intressant och kan, som jag vill förmedla, om man säger så. Sen har jag då, om ni ser mig sitta och titta ner så ibland och trycka, vad säger, min nya kamera. Den kan jag styra här med min mobiltelefon, och det är ju lite roligt. Det är en GoPro 8. Det är ju lite fräckt att man kan styra med telefonen, så jag kan ju stänga av den här, och det tänker jag göra nu, va? Så att för er som tycker det är skoj, titta gärna. Tycker ni inte det är skoj, så får ni vänta på någon film som är bättre för er. Så är det ju. Så ha en väldigt fin kommande vecka där ute. Och så får jag titta det här så det är rätt. Och så får vi säga hej då, så stänger vi av honom.